Hej, vad säljer du här? Hej, jag säljer hemgjord lemonad. Hemgjord, det låter gott. Ja, jag gjorde den själv i morse. Vad innehåller din lemonad? Citron, socker, vatten och lite mynta. Det luktar verkligen fräscht. Tack, vill du smaka ett glas? Ja, gärna. Hur mycket kostar det? Ett glas kostar 15 kronor. Här är 15 kronor. Tack så mycket, här är din lemonad. Tack, den är riktigt god. Vad roligt att höra. Varför säljer du lemonad idag? Jag samlar in pengar till en förening. Vilken förening hjälper du? Det är Barnens stödfond i Malmö. Vad gör den föreningen? Den hjälper barn som har det svårt. Det är ett fint initiativ. Tack, jag tycker det känns viktigt. Står du här varje helg? Nej, bara idag och imorgon. Brukar du göra lemonad ofta? Ja, speciellt på sommaren. Har du haft många kunder idag? Ja, det har varit ganska många. Vad kul, säljer du bara lemonad? Idag är det bara lemonad. Har du några andra smaker? Ibland gör jag med hallon eller blåbär. Det låter spännande. Vill du prova nästa gång? Ja, gärna. När är du här igen? Jag är här imorgon mellan 10 och 2. Toppen, då kommer jag förbi. Vad heter du förresten? Jag heter Johan. Och du? Jag heter Anna. Trevligt att träffas, Anna. Trevligt att träffas, Johan. Kommer du från Malmö? Nej, jag är från Lund men bor här nu. Jag har bott i Malmö i 5 år. Vad tycker du om staden? Jag gillar Malmö, det är nära havet. Ja, och många parker också. Brukar du vara ute mycket? Ja, speciellt när det är soligt. Då passar lemonad perfekt. Precis. Många blir törstiga i värmen. Hur många glas har du sålt idag? Ungefär 20 glas hittills. Det är imponerande. Tack, jag hoppas sälja fler. Kommer dina vänner och hjälper dig? Min syster kommer senare. Vad trevligt. Är ni lika duktiga? Hon är faktiskt bättre på att sälja. Då kanske jag träffar henne imorgon. Ja, hon är här hela dagen då. Jag kan ta med en vän också. Gör gärna det. Fler kunder är alltid bra. Har du receptet på lemonaden? Ja, vill du ha det? Ja tack, min dotter älskar lemonad. Här är receptet, hoppas hon gillar det. Tack, det var snällt. Varsågod, kanske öppnar hon eget stånd. Vem vet, barn gillar sånt. Det var så jag började också. Verkligen, när var det? Jag var 10 år och sålde på torget. Vilken bra idé. Tack, det var roligt och lärorikt. Jag måste gå nu, men tack för lemonaden. Tack själv, Johan. Ha en fin dag. Du med, Anna. Vi ses imorgon. Ja, vi ses. Hej då!